Då i C, då ska jag försöka förklara varför får jag då det här resultatet i B? Ja, det är så här att kosinus, ska bara, kosinus är en periodisk funktion. Och efter ett tag, när jag har tagit kosinus på ett tillräckligt stort tal, så blir det detsamma som att ta kosinus på ett mycket mindre tal, eftersom att jag har då vandrat en viss del i min enhetscirkel och kommer tillbaks till liknande vinklar. Så kosinus är en periodisk funktion och därför återkommer vinklar efter ett tag. Och när man tar kosinvers får man den minsta vinkeln vinkeln som har det värde man tar kosinvers på. Och i det här fallet så kommer man alltså att komma till ett, när vi tar x lika med 4, så finns det alltså ett tal som är mindre än 4 som ger samma värde som cos 4 ger. Så vi kan ta cos, det här 2,283. Om vi tar cos 2,283 så får vi ett värde sådär. Eller om vi tar cos 4, nu kommer det inte att stämma riktigt exakt, men så ser vi att vi får samma värde. Men när jag tar kosinvers så får jag inte den här siffran, utan jag får det minsta talet som ger det här resultatet. Jag hoppas ni förstår ungefär hur jag tänker.